Jag är inte så gammal, men det känns som jag varit här länge. Och det som har hänt förut, det händer igen. Och någonstans måste man ju vara. Och nu är jag här. Och jag kan lika gärna vara här som någon annanstans. För det går ju inte att inte vara någonstans. Alla måste vara någonstans. Det går inte att inte vara någonstans. Och så har jag varit här. Alla måste vara någonstans. Och det är ju bra att vara här. Allt är som det ska vara här. Och visst har jag väntat på någon. Jag skulle kunna säga att jag valde att leva ensam. Men det är inte sant. Jag har aldrig valt det. Det har bara blivit så. Det bara blev så. Men det är inte bra att vara ensam. Jag är ensam. Och ensam ska jag väl vara.